Ja. Hej! Jag heter Emma. Emma Bergqvist. Men gud. Kommer du ihåg huvudet? Nej. Vad heter du? Felicia. Felicia. Ja. Felicia. Vet du en sak? Nej. Vad ska vi ge sen då? Eller vad ska du ge sen? Du är tänkt umgås med dig. Vad ska du och jag göra? Jag vet. Vadå? Vi ska tenta. Hur dampar man då? Du vet. Hur gör man då? Man tar en apa i rumpan. Trycker upp den i sin egen stjärt. Släcker rent den och sen pussar man ner på rumpan. Ja, vad gör man med apan sen? Man. Efter man har pussat den på rumpan. Alltså. Man. Oj, vill du verkligen veta? Ja, det vill jag. Kan du berätta för mig? Nej, jag ska veta allt. Precis allt. Berätta då, den där mupp. Allt. Nej, släppa. Märka. Vad sa du? Ja, berätta. Jo, efter man pussar med en band så tar man en örat. Jag har inga öron. Hoppar över för fan visst öron. Nej. De är ju stora öron. Jaha, okej. De har stora. Okej. Tänd örat. Sen. Du vet. Du slänger dem till giraffen. Har du någonting med tänderna kanske? Undertänder. Här. Bebiskyss. Därför. Är du sur eller? I'm happy. Nej, du är sur. Nej. Varför är du sur för? Hej. Varför är du sur för? Jag är inte sur. Jo, det är du. Jag tycker jag var sur. Vet du en sak? Nej. Jag vet vad jag är sur på. Du är så gullig. Tja. Vet du en sak? Nej, berätta för mig. Ja. Ser mina framtänder. Lite. Att morgon. Då. Men hallå. Du var fan med. Oj då. Oj, det är finne. Hur känner du? Vill du ta på den? Tack. Åh! Det blev grönt på tungan. Blev du ledsen när du började gråta?
Varför har du tandsmycke på undertänderna för? Du tycker det är snyggt, sexigt, you know. I want candy. He my friend. He my friend. Du, min flint är personlig. Okay. It's personally. Take one and don't stay. Okay, I don't know what to say. Sen ska vi se på film, eller? Nej, jag har ingen tv. En tv-ram. Nej, jag får inte. Då kommer dampa. Ja, men då passar ni ihop. Man blir som en uppväxt. Åh gud, hur är du uppväxt då? Så snygg tunga. Väldigt. Får jag måla på den? Nej. Blå som bubbla? Ja. Det gick inget bra. Men du. Ja. Vad säger man när man är klar? Hejdå.